Jag kände att jag bara blev sämre och sämre och sämre. Mer spänd, mer stram, mer spastisk. Jag har ju provat många olika behandlingar och terapiformer. Men aldrig någonting i närheten av Mollii-dräkten. Mollii blev verkligen min räddning. Jag heter Niclas, är 50 år och jag föddes med cerebral pares. Jag använder Mollii-dräkten varannan dag och en timme åt gången. Och efter första behandlingen sa jag det, är det så här det ska kännas? Är det så här det känns att vara helt avslappnad? Mollii-dräkten stimulerar ju just de musklerna som är svaga hos just mig. Och det gör att jag hela tiden stärker de musklerna som jag behöver stärka. För mig handlar livet om att må bra. Och nu kan jag leva det livet jag vill leva.